Chimney, säg vad du ser. Tror inte på tomten men hoppar rakt ner. En brand till like mixar, jag måste ha mer. På medicine, aldrig gillar någon beer. Bitchet, du väger det, det jag anser. Kan fixa det bästa i mitt kvarter. Vi delar på hälften, vi tar och vi ger. Vi inte som andra, kan inte se er. No need to explain, ni ser vad som sker. Jag lägger mitt avstånd men backar åt mer. In i the dark, där ingen kan se. Skapar något verkligt utav en idé. Lagrar sen länge och klassas går med. Uppe på hyllan, tar plats som trofé. Team är på fem, så fucking armé. De känner vår aura när vi gör allt tre. Jakt på det bästa, vi åker turné. Har plats för en till, det är klart du ska med. För hon får det att bounce, det är liten gelé. Natural baby, du vet kvalitet. Liknande ocean, så hämta frotté. 10 av 10, du vet vad det är. De lägger de blickar, de måste vara sne. Men spottar det truth, så får de min se. Monster in talk, det är liknande kliché. Men detta var ämnat för att göra succé. Hoppar du mjukis, han landar piqué. Kallas religion, inte här för att be. Jag making it happen, jag räknar till tre. Har redan mycket, men sitta på mer. Om jag inte är det bilden, är jag en trappa ner. Down in the stool, och bangar du. Ta platsen på pall när ni står bredvid. Kallar det burbox och singar i C. Om ni inte ger 100, då vad ska ni ge? Stämplad och skickad med underskrift. Ta platsen på pall när ni står bredvid. Kallar det burbox och singar i C. Om ni inte ger 100, då vad ska ni ge? Stämplad och skickad med underskrift. Alltid don't roll back, wood, ingen swisher. Du gillar A-May, Melia, din sister. Alltid on heat, lika cool som en freezer. Erövrar riken som Julius Caesar. Håller tillbaka men ger dem en teaser. Du lejsar din shit men jag lejsar min sneaker. Vi springer på ställen precis som vår speaker. The number one rule är ta platsen på pallen, ni står bredvid. Kallar det burbox, du singar i C. Om ni inte ger 100, då vad ska ni ge? Stämplad och skickad med underskrift. Ta platsen på pallen, ni står bredvid. Kallar det burbox, du singar i C. Om ni inte ger 100, då vad ska ni ge? Stämplad och skickad med underskrift.